Två ett ett fyra, imat ett två b, en imat ett två a, två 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 noll, två ett ett fem, imat ett två c, och två ett ett fyra också, imat ett två b c vux. Utveckla med hjälp av konjugatreglerna. Och så, jag ska visa en gång till. Här är konjugatreglerna. Hoppas jag att där. Här är de. Den här som jag ringer in. De är där. Så ska vi använda dem. Och ska försöka också att det ska vara lite utan till så att ni lär er. Så ska vi börja med A. Det är konjugatregeln. Konjugatregeln säger så här. Att ni tar produkten av det första. Alltså x upphöjt till x gånger x är x upphöjt till 2. Den, bara den och den. Och den produkten av det sista. Så har den negativ 9. Så, det räcker. Här är B. Den där också är konjugatregeln. Så tar vi bara det första. Alltså x upphöjt till 2. Och sen den också. Jag tror jag ger till exempel till och med. Negativ 5 gånger 5 är C. Där vi har den och den. Så har vi 4 x upphöjt till 2. Och sen den och den. Vi har negativ 9. Och då det sista, D, har vi den och den. Så har vi x upphöjt till 2. Och positiv och negativ. En negativ i upphöjt till 2. Och det räcker faktiskt. Det är inte så svårt.